Men det är en ganska liten arbetsplats. Flytta det här magasinet. Vi kommer förstå varför när vi kommer in här. Det är ganska fullt och trångt. Målningen är här. Och vi ska ta fram den. Vi ska ta fram den. Snart är vi där. Ja. Då ska vi se, hur ska vi göra nu? Kommer vi över? Jag tror att man kanske måste flytta det här till sen. Jag kan nog Kommer det runt där? Ja. Den går inte in i... Okej. Kan vi ställa Ska vi ställa ner den kanske? Sådär. Är det här konst? Ja. Är det konst? Vad är det som gör att detta blir konst? Jag har tänkt jättemycket på vad är det som gör att denna tavlan är konst? Säg nu vad ni tycker. Alltså... Nej, men jag tycker verkligen den skildrar en tid och en stämning och den är väldigt lätt att Ja. se in i. Mm. Jag bodde ju i sådana här områden, va? Så jag kan känna igen mig i det. 70-talet och 80-talet. Den här himlen på något vis och de här antennerna. Det är så igenkännbart på något vis. Och den här riktningen, den här personen är liksom på väg in i någonting som känns som det bara upprepar sig i all oändlighet på något sätt. Och som slukar upp så väldigt många människor också. Det ryms ju så enormt många individer i såna här. Men man ser bara en person. Det är någon slags ensamhet i massan. Den här filmen börjar här, i ett arkiv i Ystad. Filmen skulle egentligen bara handla om tavlan och konstnären bakom den, Ronny Hård. Men så kom jag på att tavlan innehåller så mycket mer. Tavlan berättar om ett land som inte längre finns, trots att de avbildade husen finns kvar och flertalet av oss som har bott i husen fortfarande lever. Det finns hundratals hus runt om i landet som ser ut så här. 9 våningar, gråa betongelement och 4 trapphus. Arkitektoniskt är husen inte unika. Det unika är det som husen symboliserar. Drömmen att med social ingenjörskonst skapa en jämlik värld. Rätt obeskrivbar. Man skulle kalla det för en öd idag, men det gjorde man inte då. Man var ju van vid att vara trångbodd och ha det här omoderna. Men det gav mig en insikt om vad jag kände behövde förändras, och det var bostadsfrågorna. Därför blev jag alltid intresserad av boendet och bostadsfrågor. Miljonprogrammet tillkom ju 64, va? Och jag minns väl att det här var 62-63. Så hade vi våldsamma diskussioner. Det var Erik Holmqvist som var inrikesminister och då drev bostadsfrågorna, för det låg inom inrikesministeriet. Och jag är alldeles övertygad om att det var på en ombudsmannakonferens som egentligen Sten tog tag i detta och sa: nu Sverige, min själ, driva igenom en bättre bostadspolitik eller bättre bostäder för de boende i vårt land. Vi satsar på att vi ska bygga 1 miljon bostäder på 10 år. Och detta var nog 63 och sedan så kom propositionen 64. Det är Ronny som har målat tavlan. Ronnys målningar kretsar kring hus, bilar och landskap. Jag har sedan slutet av 70-talet varit fascinerad av Ronnys bilder. Förutom att jag känner mig hemma i miljöerna så är det något dokumentärt i Ronnys målningar som gör att jag som filmare upplever ett släktskap med honom. Men det var ju så det var. Alltså, det var ju som var väldigt modernt och inne då. Det var ju superrealismen. Och alla gick ju omkring med kameror. Och man gjorde sen ett rutsystem på duken, alltså, så man kunde få de rätta proportionerna.
Jag gjorde från Lindängen också. Nattliga såna här gråbilder. Alltså nattljus med mycket dis och en ensam bil som kommer körande och sådär. Och där är det kanske de mest realistiska bilder som jag har gjort. Det finns absolut bra arkitektur i miljonprogrammet. Jag tror att miljonprogrammet är framförallt en fråga om att det var en radikal omställning för väldigt många människor. Jag vet ju, när jag flyttade till Göteborg på 60-talet och vi hade Västra Frölunda och Tynnered och det som utbyggnad och vi vallfärdade ju dit. Jag tyckte det såg fantastiskt ut. Det var ju liksom så man tog emot det. Sen blev det kanske lite för mycket, lite för fort för att många människor skulle gilla det. Jag bodde själv, min andra privata lägenhet var ute i Frölunda och jag bodde väl där från 76 kanske eller 75 till 83 eller någonting sådär, 2 olika lägenheter. Och jag har aldrig haft så mycket grannkontakt och liksom så mycket gemenskap som jag haft i miljonprogrammet området. Och jag trivdes egentligen extremt bra där. Det är nu mer än 40 år sedan jag lämnade huset med de grå betongelementen. Trots att jag var lycklig där, kanske för första gången i mitt liv, så ville jag av någon anledning som jag inte kan förklara bort från de räta vinklarnas arkitektur. Det var som de grå betongelementen aldrig blev mitt hem. Det utvecklades en modernistisk ideologi på 10-20-talet och den arkitektkåren anammade den och vann, kan man säga, och besegrade alla alternativa synsätt, de traditionella synsätten på arkitektur. Och sen lierade de sig på 30-talet med den makthavande partiet och nästlade sig in där, och sen dess har det varit en total monopol, kan man säga. Smakmonopol, stilmonopol, byggnadsmonopol. Socialdemokratin, modernismen och framförallt då efter 50-talet när miljonprogrammet började sjösättas. Huvudskälet för miljonprogrammet, det var ju att bygga bort de sämsta lägenheterna inne i innerstäderna. Och samtidigt gav man då stöd för att man skulle kunna bygga in hiss i de omoderna lägenheterna, se till att det blev bad och att de fick centralvärme. Och det kom in i så att man kunde bibehålla de äldre fastigheterna, modernisera dem och göra dem som ett trivsamt boende samtidigt. Så det var rätt mycket sådant som hände på den tiden, och det här är då mer in i 70-talets slut, va? Allting var politiskt måleri. Skulle man komma någonstans skulle man måla samhällets baksida. Och så målade alla i stort sett. Och guden själv, det var ju Ola Billgren, men han målade ju inte så. Han hade sin egen superrealistiska stil. Så han var ju den man utgick ifrån, för han var ju mästaren. Och sen då gjorde man som alla andra då, att man målade då samhällets baksida. Och det var ju ingen som köpte den konsten. Alltså, man målar ju det bara för att komma någonstans. Konst är ju ett uttryck, det är ett språk. Och om den säger någonting så har den ju lyckats med att vara ett språk eller en sorts kommunikation. Och sen kanske den tilltalar olika människor på olika sätt. Så det är inte, jag tycker att den tilltalar mig. Jag bor ju också i Malmö. Jag känner till den här miljön. Och jag tänker att även om man inte bor i Malmö så finns ju den här sortens kvarter eller den här sortens platser lite överallt. Och jag tror att... Men om jag går ut och går på Rosengård med en påse i handen, är det konst då? I min värld så är det avgörande värdet i ett konstverk är inte själva föremålet som föremål. Konstverkets värde uppstår med konstnärens avsikt, betraktarens upplevelse av verket. Det innebär att ett konstverks främsta värde är ett egenvärde. Att vara konst och inget annat. Jag var väldigt intresserad av att bli antingen bildmakare eller skulptör eller någonting sådant, var bildmakare framförallt. Men insåg när jag var typ 18-19 år att det krävdes väldigt mycket för att göra ett intryck i det. Att det många gånger också bottnar i någon form av trauma som man behövde uttrycka. Jag
med min enkla borgerliga bakgrund hade inget speciellt trauma. Men jag började läsa konstvetenskap för jag var intresserad av konst och ville existera i den världen. Och via konstvetenskapen fick jag plötsligt lära mig att arkitektur också betraktades som en konst. När jag i mycket mognare perspektiv funderar på vad är arkitektur som konst, så menar jag att det ska kunna förflytta människor på något sätt. Då menar jag alltså idén om vad en byggnad är måste förvrängas lite för att det ska uppfylla kriteriet på att det är konst. Det måste göra någonting med mer än bara en vanlig byggnad. Och vad då mer? Ja, men ett höghus som sväller utåt när man är van vid att de spetsar upp sig, det uppfyller för mig kriteriet så att säga. En hamburgerrestaurang som faktiskt känns mer omsorgsfull än man hade förväntat sig, som kanske är perfekt för en Tinder-date, är också för mig att arkitektur har förflyttat sig till konstens värld. Så det handlar väldigt mycket om liksom förskjutningar utav en konventionell uppfattning. Arkitekturen är ju där hela tiden också, den är ju svår att undfly. Och arkitekturen kan ju regissera en upplevelse väldigt starkt. Det är också någonting med formatet, att den är så stor, som gör att man nästan liksom kliver in i den själv. Ja. Arkitekturen är där hela tiden och den är svår att undfly. Om vi accepterar att arkitektur är en konstform, så är detta arkitekturens demokratiska dilemma. Vi kan välja bort att köpa Ronnys tavla om vi inte tycker om den. Och detta gäller all form av konst. Du behöver inte konsumera konst som du inte tycker om. Tycker du inte om musiken kan du stänga av den. Tycker du inte om boken kan du lägga den ifrån dig. Tycker du inte om filmen kan du stänga av den. Men du kan inte välja bort husen på den här gatan om du bor i grannhusen. Du får leva med utsikten, vare sig du vill eller inte. Arkitekturen tvingar sig på oss. Ja, det var när jag gick runt i de här kvartererna vid Lugnet, gamla Lugnet. De hade rivit det mesta och jag flyttade faktiskt in där på Lugnet också. I en lägenhet där. Men så gick jag ju fotograferade ett antal byggnader. Och den här bilden som står på golvet, det är ju Skolgatan. Så jag har gått igenom arkivet då med gamla foton. De mesta har jag faktiskt lämnat till Sydsvenskan. Malmö historiskt perspektiv. Och då gjorde jag den här bilden. Då ska vi se, 1980 tror jag det står. Nej, men det var ju en kombination av det här historiska, att jag visste att alla de här kvartererna skulle försvinna. Så jag tog det i rent historiskt perspektiv kan man säga. Och sen när jag går igenom bilderna så finns det ju några som jag gärna vill måla. Och det här är ju en utav dem då. Och det är lite kul att se då när man ser den här gamla bilden och jämför det med en helt ny målning som jag har gjort. För alltså bara ett år sedan så är det ju, kan man ju jämföra färgskala och den realismen som var då på den tiden har jag löst upp så att nu flyter det ju så här lite på ett helt annat sätt. Så, och det här... Du tar den här bilden. Ja. Vad är det som får dig att just vilja måla den? Det är förmodligen skuggspelet på väggen. De har ju spikat för fönsterrutor med masonitskivor. Och det blir just den dagen så lyste ju solen väldigt fint. Så det är ju den här sönderfallande rappningen på väggarna och de här nya skivorna som är förspikade. Det blir ju ett väldigt ljus- och skuggspel
som intresserar mig. Ja. Kommer du ihåg dagen som du gjorde? Ja, det kommer jag ihåg. Men den är ju väldigt konkret, den bilden. Alltså, om man jämför med den bilden ovanför. Där fantasin får mera utrymme. Det är ju nästan 40 år emellan. Nästan alla mina bilder illustrerar ju livets bräcklighet. Alltså det är saker och ting som går sönder och vi själva går sönder också. Och vilken... Ja, man kan ju verkligen känna det här i bilderna. Alltså hur livet spelar spratt, alltså går i vågor. Jag vet inte om man nödvändigtvis säger att den ska spegla, men att den tenderar väl att göra det ändå. Liksom olika produktionsmetoder varierar ju över tiden. Jag menar, vi har inte råd med det intensiva hantverket på samma sätt som hade gjorts tidigare. Det gör väl att vi kanske åtrår det mer än någonsin. Nej, jag speglar sig till. Jag brukar säga att det är den byggda bilden av oss själva, och det tycker jag är en bra definition. Och det är där jag tycker då kanske att påverarkitektur kan bli problematisk. Jag har hört en TED-föreläsning av en kollega som heter Chipperfield där han säger att människor är faktiskt inte dumma. Man får aldrig underskatta människor. Alltså människor kan förstå att man kan gjuta ett betongblock ungefär så stort som man kan lägga det på en lastbil. Och man kan förstå att i det betongblocket så kan det bli ett ungefär så där stort fönster som får plats då, eller 2 möjligtvis. Och att det faktiskt är den billigaste pusselbiten man kan bygga ett hus med. Och då blir ju på något sätt den här symbolen som elementstorleken är och den fog som finns där, den blir ju en väldigt tydlig inskription på hela fasaden då av att här är ett hus där det är så billigt som är så billigt att bygga som möjligt. Och då blir ju bilden av ditt eget liv den att det inte är högt värderat. Och det kan människor läsa och förstå. Och då kan vissa sådana här saker som betongelementskarvar bli stigmatiserande. Det tycker jag är en intressant iakttagelse som jag tror på djupet på faktiskt. Och därför tror jag inte att det är så att någon speciell stil är stigmatiserande eller så. Utan det handlar väldigt mycket om det är gjort med kärlek och med omsorg. Jag och min kamera har åkt runt i landet och letat efter arkitektur som har ett konstnärligt egenvärde. Det vill säga de konstnärliga egenskaperna är överordnade byggnadens funktion. Det är svårt, för att inte säga omöjligt, att hitta något som passar in på det här kriteriet. Jag tycker mig dock se 2 andra spår. Miljonprogrammet 2.0 och ett effektsökeri. Ja, det är ju utsett till. Det var ju... Det är svårt att beskriva, för det är ju klassisk tradition som jag vill kalla det. Det är ju ett synsätt på hur man formger och designar. Och det handlar ju kanske inte så mycket om, det kan vara i massa olika stilar, men det är alltid en grundinställning på symmetri, harmoni, tydlighet, åskådlighet och skönhet givetvis. Det är ju ett ord som man inte får använda på arkitektskolan.
det används inte överhuvudtaget. Utan man pratar om gestaltning och uttryck och sådär. Skönhet, harmoni. Jag är ju konstvetenskapligt skolad och som du vet så tenderar ju det hela tiden då att svänga mellan det lite mera rationella, som ofta kallas klassicism, symmetriskt och så vidare, till det lite mera irrationella, inspirerat av naturen. Gotiken avlöses av renässansen som är väldigt klassisk, som sedan vrids lite grann till manierism, till barock, till rokoko. Återfaller i någon slags symmetri i den franska dominansen under Napoleon och återgång till nyklassicism. Och så förlorar Napoleon och då ska naturligtvis engelsmännen manifestera sig med lite mer pittoresk arkitektur, billig arkitektur, picture är ordet i pittoresk. Och sen så svänger det på det här viset. Jag menar Art Nouveau var ju den konstform när det gäller byggnadsstil som avlöste utav modernismen egentligen. Och modernismen är ju ett fantastiskt uppbrott när civilisationen har störtat samman i första världskrigets skugga. Och det är ju också då så att det sammanfaller med ett paradigmskifte, nämligen att man kan förena järn och betong till något väldigt, väldigt starkt. Ja, den armerade betong. Och den får sitt uttryck först i byggda bilder av vad som är möjligt, som är gjorda på mer hantverksmässigt sätt. Men det är ändå där i mitten på 20-talet som Corbusiers rena vita funkis kommer. Och så blir den kopplad, speciellt i Sverige då, till socialdemokratin och framväxandet av det goda folkhemmet som ju tar modernismen som en slags modern ingenjörskonst nästan på ingenjörsmässigt sätt och gör den till den paradigm som då är det åtråvärda i 30-talet och sen tar man med sig det in på 50-talet och sen så har man liksom sammanbrottet under 60-talet då när man flyttar 1 miljon människor in till städerna från landsbygden och ja, det svenska välståndet på 60-talet. Miljonprogrammet, ja precis. Sen svänger det, jag menar, när jag utbildade, jag gick ur arkitekturskolan precis årsskiftet 74-75. Och jag menar, då är ju arkitekturen extremt tillbakaträngd, utan då är det pastischerna och återgången till det pittoreska som dominerar ett landskap som jag inte alls är skolad in i. Va? Men samtidigt så finns det ett frågesättande av modernismen som ju då kallas det postmoderna förhållningssättet. Och det postmoderna förhållningssättet tycker jag fortfarande är relevant och intressant med sin ironi och sitt ifrågasättande. Men som arkitekturstil så står ju postmodernismen väldigt mycket i en överförd bemärkelse än vad den filosofiska postmoderna begreppet utgör. Och det är ju en arkitekturstil som arbetar med lite klassiserande grad, lunettfönster och lite kolonner och sånt, som blir väldigt, väldigt populärt på 80-talet. Och där det finns få exempel idag som har hållit tidens test så att säga, eller historiens. Om modernismen var baserad på idealism och förnuft så är postmodernismen baserad på en skepsis och misstro till förnuftet och att det finns några universella sanningar. När jag väl förstod begreppet postmodernismen så har jag också förstått att det har det postmoderna förhållningssättet till omvärlden. För mig finns inga absoluta sanningar. Världen förändras hela tiden och vi med den. Vi tar med oss våra kunskaper och erfarenheter när vi gör något nytt. Jag har gjort film i mer än 40 år. Den här filmen bygger alltså på mer än 40 års erfarenhet av hur en film ska vara uppbyggd för att publiken ska ta den till sig. Men mina kunskaper är äldre än mina erfarenheter. Filmens dramaturgi har släktskap med antikens drama. Det är också att jag har lätt att ta till mig den postmoderna arkitekturen som framhåller sina antika rötter. Jag försökte göra hus med saltak och spröjs och sånt där. Jag hade
Alltså de första åren gjorde jag väldigt, liksom bara enkla hus med vanligt tak och spröjsade fönster. Och utbildning går ju till så att man sitter på sin ritsal och gör projekt och sen får man en kritiktillfälle. Så åker det in någon arkitekt, Gert eller någon, vem som helst. Och någon från White eller sådär, va? Och så sätter det igång ifrågasättande. Jag fick aldrig någon vettig kritik på liksom hur mina hus fungerade eller hur de var, utan bara fick försvara att jag hade gjort spröjsade fönster och sadeltak i 5 år i stort sett. Medan då alla de andra som gjorde de här lådorna, alla de som sitter då i chefen nu, som var mina kursare, de gjorde ju sina lådor då, va? Och de fick ju behövde ju aldrig försvara sina stilval som jag fick göra, utan det var ju, de fick ju en adekvat kritik så att säga. Då kunde de här äldre arkitekterna se huset. Alltså, stjärnarkitekter, vem det än är, har ju alltså kommungubbar eller kommunpolitiker och stadsarkitekter, det är ju bara människor och det är väldigt imponerande med framgångsrika och karismatiska personer. Så det är väldigt lätt att köpa något av Norman Foster eller Zaha Hadid eller vem det nu än är. Det ger status, tror jag. Och det ger status till kommunen. Dina du status? Nej, tyvärr inte. Nej, så är det inte. Det är också någonting med formatet, att den är så stor, som gör att man nästan liksom kliver in i den själv. Ja. Och kan känna sig som den här personen här med påsen i handen. Hade du kunnat ha den på väg? På museet eller hemma? Nej, hemma. Tveksamt faktiskt. Varför? Kanske för den här utsattheten. Ja, den påminner kanske lite om den egna ensamheten. Lite för mycket, kan jag tycka. Att gå till jobbet, gå till ICA. Jag brukar säga när jag satt här och man blev då beskylld, de snackar om Rosengård, bla bla och allt det där och dåligt och dåligt. Jag brukar säga en sak, det är ju rätt märkligt i alla sådana här bostadspolitiska debatter. Så fort ett område får så att säga ett dåligt rykte, då är det politikerna som har verkställt det. Men när det är ett bra område som blir hyllade i alla kretsar, vem är det då? Då är det arkitekterna. För det var ju arkitekterna, jag menar, som såg till att rulla upp det här att det fanns möjligheter att bygga 1000 lägenheter, 1500 lägenheter är en följd, va? Det var ju inte politikerna som gjorde det, om jag nu vill ha sagt det på det viset. Det var därför jag var lite förbannad på att vi inte kunde få bygga 150 lägenheter i serie, va?
Det är mer än 40 år sedan jag lämnade förorten. När jag tar de här bilderna är jag för första gången tillbaka. Jag har inga kopplingar vare sig till huset eller till området längre. Mina känslor är delade, men jag känner mest glädje. Ja, och det är ju underbart. Och jag är ganska övertygad om att det finns... Jag har rest inte så mycket i öst som jag hade önskat, men jag har rest väldigt mycket i Östtyskland. Och där förekommer det ju det vi kallar elementbyggeri, det kallas ju Plattenbau. Och det var ju, spelar ingen roll om man var i partitoppen eller om man var i botten av samhället, så var det samma Plattenbau. Och då är det inte alls samma negativa association med det i partitoppens bostädersområden och så vidare. Det är inte alls samma stigmatisering med det. Men i Sverige så har det ju blivit de områdena där befolkningen har förändrats, där idag till exempel är trångboddhet och problem med kriminalitet och annat. Och då blir det en överförd symbol. Så att jag tror inte att betongelementet nödvändigtvis i sig är onda. Men de omgivningarna laddade med kan vara belastande. Och det jag sa förut, att det är också det uppenbart billigaste sättet att göra det på. Om du då lägger på en massa bearbetningsgrader och fortfarande behåller betongelement stora, då negerar du ju lite av de här aspekterna, va? Men om du negerar, vad menar du? Nej, jag menar med negera, alltså då väger man upp det. Om det uppenbart är så att man lägger en massa energi på det hela, då blir det ju inte längre en symbol för att det är den absolut enklaste och billigaste bostaden du kan uppföra. Jag menar, idag så, vilken typ av miljö är det mest favela-liknande som vi kan ha i Sverige? Ja, det kan ju väldigt ofta vara en hipsterbostad eller en hipstermarknad med korrugerad plåt som är rostig och enkla material. Då talar man om autenticitet och att vi kanske har öppnat upp nya butiker i ett gammalt omvandlat industriområde eller någonting sånt där. Då blir det med en positiv social laddning samma sak som egentligen är symboler för fattigdom och i en favela. Och i den kontexten kanske inte alls lika åtråvärt. Åter till Ronnys målning. Den har funnits hela tiden i mitt inre. Varför mig bilden av min ungdomsbostad? Eller kanske bilden av 70-talet a priori. Vädret är hela tiden gråmullet och tiden ändrar sig inte. Balkongerna är tomma. Utrymmet mellan husen är öde. Så när som på mannen som går framåt men ändå är kvar. Hur jag än skulle försöka så kan jag aldrig återskapa känslan i Ronnys målningar med min kamera. Ja, men ett foto illustrerar ju någonting som kameran tar. Men det gäller ju alltså som konstnär att göra det än bättre. Ett foto ska skapa en ytterligare nivå, alltså, dimension, alltså att blanda färger och göra det på sånt vis. Man ändrar ju, man målade ju inte av exakt som det var, utan man ändrar ju, flytta om och så. Ja, jag tror att alltså är man väldigt inspirerad, som jag var, alltså jag var ju så inspirerad alltså på den tiden så jag klättrade ju på duken alltså. Så gäller det att ladda duken alltså på sånt sätt alltså man målar så att ett foto aldrig kunde konkurrera med det alltså. Man framhävde alltså vissa dimensioner alltså i ett skapande som när man såg bilden efteråt så förvånar man sig själv över att man har kunnat fått fram någonting sånt. Men då var man nästan som sjuk, alltså inspirerad. Man var smittad alltså av hela den här tidsepoken som var då på 70-talet. Och det fanns ju de som var väldigt duktiga och de som försökte och gick inte alls. Alltså. Och sen var ju det här ungefär som man håller på med internet idag. Få likes, det händer ju någonting i hjärnan när man får beröm. Man vill gärna ha likes som man tycker om. Jag har alltid varit så, jag gillar likes. Och då när man ställer ut bilderna och att det händer jättestora grejer och att folk såg det här och det blev någonting utöver det vanliga. Ronny har till och från arbetat med den här målningen i mer än 2 år. Vad säger den till mig? Antagligen är den ett fantasilandskap som finns i Ronnys inre. Är den vacker?
Ja, jag tycker det. Målningen har väl avvägda proportioner. Motivets rörelse från vänster överkant ner till höger underkant skapar en symmetri i bilden som gör att jag upplever den harmonisk. Målningen ger mig ett lugn i mitt inre. Samma harmoni kan jag uppleva när jag ser ett träd på en strand. En trädgård på vintern. Eller en äldre byggnad i en harmonisk miljö. Symmetri är ju, det behöver ju nödvändigtvis inte vara det kanske inte är önskvärt heller att ett hus är spegelsymmetriskt hela huset, men man får försöka gruppera fönster och dörrar. Man måste hela tiden samspela mellan plan och fasad så inte fasaden bara uppstår, utan man måste hela tiden ha med sig fasaden. Så att det blir en vacker fasad, det finns fönsteraxlar och dörren är placerad mitt på väggen och sådana enkla saker. Du ler när du pratar om det. Ja, men det är så enkelt egentligen. Svårigheten är jag ler för att det blir vackert när man gör så som jag gör. Och det blir inte vackert när man medvetet väljer bort sånt. För det är ju det arkitektkåren gör. Men varför väljer man bort? Det är för att just av samma anledning som jag talade om innan, att de har... Man får inte lära av tidigare estetiska landvinningar. Alltså, de ser nog inte estetik som en kunskapsfält, utan de ser det som ett fält för intuition men jag ser det som man kan titta på gamla hus och lära sig hur gjorde man, och så göra något nytt av det. Det är tradition. Betrakta huset på bilden. Hur gammalt är huset? Jag vet inte. Men det är inte det som är det viktiga. Min fråga är, speglar huset sin tid? Antagligen gör det. Nu flyttar jag kameran. Nu ser du huset från en annan vinkel. Och du ser också husets tillbyggnad. Den blev klar för några år sedan. Speglar huset med tillbyggnaden var sin tid? Eller speglar den en gemensam tid? Och om så är fallet, vilken tid speglar huset? Det måste uttrycka sin tid, säger de. Vad de menar med det är egentligen inte... Det har blivit en värdeomdöme, alltså en moralisk dogm. Men jag tror att det speglar en tro hos dem. Att saker per automatik uttrycker sin tid. För det är ju det modernismens ideologi säger. Men hur de får ihop det där för att då är det ju logiskt sett så att vad vi än gör är ju ett uttryck för sin tid. Så när jag ritar ett hus med spröjsar och saltak och grejer, då uttrycker ju det min tid. Men då har de då blir de lite bibeltolkare. Så, man måste tolka tidsandan på rätt sätt på något sätt. Och då kan man tydligen tolka den fel. Att grundpremissen var att tiden per automatik uttrycker sig själv. Det har man då glömt på något sätt. Katedralsviten kom ju till när jag slutade göra de här, vi pratade om de här förortsbilderna, de här bakgårdarna och så. Och ville jag ha någonting annat som var laddat, och då kom ju barndomen tillbaka ifrån Dalarna. De storskogen, tystnad. Det är både en gudsupplevelse och en dödsupplevelse. Alltså en känsla av mystik
Så de här katedralsviten så gjorde jag ju ett 10-tal målningar. Och till skillnad mot de här förortsbilderna så gick ju de här direkt när de var färdiga. Så att det här är den bilden jag har, som jag har kvar. Annars, de andra vet jag faktiskt inte var de finns. Och det kanske var de bilder som jag fick mest uppmärksamhet på. Det var ju den serien som jag fick Ellen Trotzig-stipendiet på Malmö museum. Och sen då så fick jag Malmö konsthalls höstsalongens pris också. Det här är igen som jag pratade om innan, det här gröna ljuset i katedralen där. Ett giftgrönt ljus. Men här ska man, när man är i den här målningen så ska man ju uppleva total tystnad och man vet inte om det är snällt eller farligt och det finns en förtätad stämning i det här gröna ljuset, att bakom det så händer det någonting. Och där har du ju, alltså det gröna, sen har du ju ett helt annat ljus här uppe. Och det är ju nästan dagsljus som kommer in. Så det är 2 färgskalor. Och sen har du det lilla dova blå ljuset högst där uppe. Ronnys konstnärskap lämnade förorten, innerstadens bakgårdar och det politiska realistiska måleriet för ett drömskt surrealistiskt måleri. Jag och många med mig lämnade bokstavligen förortens betongelement. I takt med stigande inkomster var vi många som förverkligade våra drömmar och flyttade in i hus med sadeltak, spröjsade fönster och knotiga äppleträd. Och det är inte konstigt. För mig finns det något högst mänskligt i hus med spröjsade fönster, sadeltak och knotiga äppleträd. De ger en vila för mina ögon och en lysa för min själ som jag inte finner i modernismens arkitektur. Hur spännande den än sägs vara. Det finns ju folk som vill bo i modernistiska lådor. Så det är ju, men det är ju inte... Om man gör undersökningar på det där, man har gjort undersökningar inte var du vill bo utan vilket hus vill du ha som grannhus. Och då svarar ungefär 75-80%. Och då får de titta på några hus och väljer de 75-80% väljer traditionella hus. Så de här 20%, det finns väl 20-25% som vill bo i modernism. Så plötsligt händer det. Jag hittar Jäckreborg, ett bostadsområde mellan Malmö och Lund. Jag vet först inte vad jag ska tycka om husen och området, men det utmanar min fantasi. Husen i Jäckreborg ska föra tankarna till medeltida Hansastäder. Vänner till mig säger att Jäckreborg är en kuliss som i en Robin Hood-film. Då är frågan, vilken miljö är inte en kuliss? Är inte alla fasader en kuliss för livet som sker innanför väggarna? Men Jäckreborg kittlar mina sinnen så mycket att för mig är husen konst och säger till mig mycket om tiden vi lever i. Om man ska prata om pastisch, vad det är för något ord. Egentligen är det ju den segrande modernismens sätt att racka ner på allt de inte gillar. Alltså i grund och botten är det. Vi gillar inte det, då kallar vi det något nedsättande. Vad betydelsen i det? Det betyder ju att man sätter ihop delar från saker som redan finns och gör något nytt av det. Och vad är det för fel på det? Det förstår inte jag. Så att alltid uttrycka sin tid tycker inte jag är en relevant ståndpunkt heller. Utan ibland så kan det vara att en bifunktion kan uttryckas med de medel som fanns under den tiden. Och då menar jag då är det varken pastisch eller rekonstruktion. Däremot om du liksom lyfter ut det här helt utan sitt kontext och ställer in på villafält och gör en klassisk grekisk tempel utav det hela, då tycker jag att det är en pastisch så att säga. Jag tycker inte det blir en pastisch när man sätter den heller i ett rent lantligt sammanhang, alltså där den bara reagerar mot natur. Jag tycker vi lever i en otroligt underbar tid på det sättet, därför att jag tycker att det är tillåtet att göra precis vilken arkitektur som finns. Jag tror jag är klar med den. Jag behöver inget.
Men alltså jag hade varit med att göra en film. Det får jag gärna göra. Ja, det är väldigt oklart. Vi kan hålla kontakten och Ja. se hur planerna fortskrider. Nej, så om vi bara tar ord till om miljonprogrammet. Det fick ju en klart negativ stämpel på sig, orättvist egentligen. Orättvist därför att man tar ju aldrig hänsyn i debatten om varför man startade och bygga miljonprogrammet. Alla de som hade bott omodernt och träkåkarna ute på Spångatan och allt det här, va, som fick nya fina lägenheter, var ju jättenöjda. Men deras röst hördes ju aldrig i debatten. Va? Åter där den här filmen började. På Ystad konstmuseum. Jag förstår nu varför jag gjort den här filmen. Jag vill förstå mina år i den tidiga 20-årsåldern. Idag ser jag tillbaka med värme, men också ett visst vemod på den tiden när jag bodde i huset med de grå betongelementen. Det är inte så att jag vill tillbaka. Miljonprograms sociala ingenjörskonst och dess arkitektur hade sina förtjänster. Det fanns bra lägenheter till rimliga priser för oss som var unga. Idag är läget annorlunda. Miljonprograms sociala ingenjörskonst är som bortblåst. Det som återstår är en pastisch på miljonprogrammets arkitektur.